Ja, det här är ju ett riktigt monster alltså. Vad är det vi har här egentligen? Det är en BM-box här. Med lite påställd pump. Nej då, det är en BM-box här bakända. Och sen är det en stridsvagnsmotor från en Transmash från ryska T-55 kommer han från. Han gått som broläggare stridsvagn under för det svenska försvaret då, under 80-talet vad jag förstod. Ja, ja. Men det är alltså en boxer som man aldrig har sett en box förut. En boxer med en V12. Ja, det är stridsvagns V12. Sugdiesel då. Och den ska du starta igång nu då, tänkte du? Ja, vi ska prova och se om man vill någonting. Och det är lite speciell startprocedur på det där? Ja, det är primärt tryckluftstart då. Så med trimmad kompressor så gick det är ungefär 12,5 bar. Det var det tryckregulatorn kunde justeras upp till då. Då är det precis så han orkar igång på när det är lite varmt ute då. Mm. Han går inte något snabbt runt. Sen är det ju luftfärdigare då, så han blåser luft i varje cylinder eftersom. Så han liksom trampar runt sig själv. Så. Och så sitter det bakventileri. Så när han startar då är det bara stopp, så det händer ingenting mer. Man kan vrida luften lugnt och stilla då, så att säga. Så. Ja. Men ska vi kolla då? Ja, vi testar. Då ska vi se, då är vi klara där. Utan att riva ner allt. Det är lika bra att kolla igår, men det är lika bra att kolla igen. Lite olja, det är ju torrsumpsmörjning på, så det är ju separat oljetank. Och sånt då. Och så ska man köra upp oljetryck innan start och så vidare och så. Mm. Så ska vi byta. Ja, det är bäst att ha dem där på, va? De här vill man ha, för oljud, det är han duktig på att ha med sig. Så det är fisken och väsen faktiskt. Han låter bäst lite på håll. Så. Vävspjäll. Bränslekran på förslagsvis. Kula gas. Så. Vad gör du nu då? Vad händer? Jag har öppnat kvävspjällen då. Lite sån säkerhetsutrustning. Det är väl för traktorpulling sen om man får för sig det. Sen lite gas då. Ja. Det är lite lyxigt så ja. Jag kollar lite var man ställer mitt lilla länkage där, så då går regulatorn i max. Man hör det klicka i pumpen, då är han ju så långt han går. Och när han startar sen, då slungar han ner sig, så då går han relativt okej till omgång. Så lite win-win där. Och så bränslekranen är tråkig att glömma, för jag har ingen handpump. Så blev det grova luftledningar som man fick så mycket flöde, ja. På något vis kan ända in till regulatorn. Nu har vi på 10 på några, smyger ju lite luft. Alltså nu kommer han säkerligen inte att starta på det. Men vi... ja, nu är kompressorn redo eller? Nu har vi laddat om i luft. Så nu har vi omkring 12 bar. Och se vad vi kan åstadkomma. Så. Ja. Vi kör upp lite oljetryck och prova. Se om han är med.
du, Per-Erik. Ja. Hur började det här egentligen? Dels så har vi varit på lite traktorpulling och kollat. Då fick man väl inspiration på en sån här. Det var ju jättespännande. Åh, en transmarsch, rysk stridsvagnsdiesel. Hur fränt låter inte det? Det var ju skittufft. Så det var, då googlade man väl runt och kollade. Jaha, okej, okay, ja, det är en sån. Ja, då ser de ut så. Var ni uppe i Ljusdal då? Ja, det var på Ljusdalspullingen. Ja. Det var han, Bertil Olsson, som var med bisonen då, som var. Det var ju jättefränt. Så kollade man, som han hade väl koll på, ja, vad det var för. Jag såg ju, de satt i både fartyg och elverk och allt möjligt, de här motorerna då. Och även lok. Men i alla fall, så det roliga just när jag fick tag på den här, det var att kvällen innan, så jag tänkte, jag kollar ju runt på de här och sen, ja, sånt där, det får man väl aldrig överhuvudtaget tag på. Det, liksom, man släpper ju idén i princip, men det var en rolig grej. Och då talade jag med en kompis där, och då hade jag tänkt på innan med pickupen där som man lyckas ha då. Den här, den som står där borta? Ja, skiven. Mm. Och att när man var liten och gick i småskolan, då var ju det häftigaste som fanns, det var ju bilar med stora hjul. Och rätt vad det var, då behövde en bra bil som jag kunde ta mig fram med riktigt och få med mig det jag vill på. Och så när man åkte förbi någon liten skola där, ja, här bort i, och så står små ungarna och glittrar där i ögonen när man kom förbi och tänkte, fan, där stod ju för fan jag också en gång. Så det var liksom en rolig känsla där, jävlar vad främt. Nu har ju jag den där. Så då sa jag till han när jag talade i telefon med mig, så vräkte jag ur mig den. Fan, ja, men när man drömmer om någonting så där, så är det rätt som är, då står man där ändå och så har man det där. Så då tänkte jag på just det där när jag såg, ja, skolbanan där jag åkte förbi med pixeln och gjorde tutan och jättebra. Mm. Så liksom du så. Fick, så när du skaffade den skevan då, så liksom var det, det startade någonting i dig? Ja, eller jag blev väl lite filosofisk just den, ja, bara den gången, vad ska jag säga, just att fan, ja, jag behövde en funktionell bil och hade jag det. Och då sa jag det åt han när jag talade i telefonen, att ja, men drömmer man någonting, då är man där rätt som det är då. Och morgonen efter, jag kollade, krafsade på telefon med ett halvt öga öppet då, så då hade samma person, han länkade mig den här igen, faktiskt på Facebook i en grupp. Så ja, jag fattar väl knappt vad som, nyvaknade jag var väl inte riktigt med där, men fan, det kan ju inte vara möjligt. Jo, men det är ju en sån, den där måste ju jag ha. Så det var väl att få tag på, ja, annonsören då, så att säga. Sen så drog vi till Stockholm och köpte den sen dagen efter då. Så den hämtade du i Stockholm, alltså den här motorn? Ja. Och det är annons, fick du syn på den, ja, då? Ja, precis. Och vad hände sen då? Vad hade den gått innan? Ja, enligt han då, så var det han som hade en kontakt inom svenska försvaret och lyckats tjata åt sig motorerna ur från de broläggarna som de skulle skrota då, ja, T-55 broläggare som försvaret körde då. Ja, för vi kan ju ta det igen. Alltså, vad är det här för motor egentligen? Vad handlar det här om? Ja, det är en stridsvagnsmotor. Från början så stommen är lika som i T-34. Så ryssarna började rita den här innan andra världskriget. Så de fick en utvecklad motor som höll någorlunda skapligt, som dög i T-34. Så det var den som där han blev liksom, ja, populär, om man säger då. Och sen har de väl utvecklat den mer och mer då. Och ja, den här är ju i T-55, då kommer den härifrån. Och de kör ju fortfarande med den här motorn i T-72 och heter de T-90, tror jag, stridsvagn. Så de kör fortfarande med den här än idag då. Men pålitlig? Det är tydligen igen då. Mm. Utvecklade, ja, versioner. Och då åkte ni ner till Stockholm då? Ja, då blev det, ja, biltrailer och ner till Stockholm på en liten kaffetur då. Och hämtade den här och sen, ja, beundrade man den där på släpvagnen då. Jaha, vad har man där då? Det var ju jättelustigt och man var ju rätt så glad då. Och sen började väl byggnationerna med att få koll, eftersom det är torrsump, så vart fan all olja ska kopplas. Och jag fick lite information med mig, en kopia ur instruktionsboken då, men mm-hmm, det var ju lite läskigt då, för man har ju bara en chans på sig att koppla rätt. Efter, ja, med oljetryck och sånt, så det kommer att de håll de ska då, men med lite påläsningar och sånt, så då snuckrade jag ihop oljetanken med lite filter och gjorde en ställning så jag kunde starta i alla fall då. Det som det när du, för det, ja, precis, när du väl fick hem det då. Men hade, ja, hade du när du fick tag på den här motorn, tänkte du då, den där skulle passa riktigt bra i en boxer? Inte det, utan ja, jag tänkte
egentligen, ja, jag vill ju egentligen bygga något lite annorlunda. Ha, vad kan man hitta på nu när jag har en motor då? Det var ju, ska man ha i en båt kan hända, det vore ju lite lustigt. Men då blir det omständigt, dels med luftstarten och man ska konka kompressor och då blev det det, så jag slog ifrån mig. Så blir det, ja, nej, det blir otympligt, tänkte jag så. Ja. Och en traktor var väl enklast egentligen på den biten. Det är inga konstigheter att modifiera. Man ska inte ge någon besikt. Så jag får åka med den. Och man kan ha liksom roligt enkelt med den, så att säga. En bil är ju omöjligt att få när jag har något större fordon. Det ska ju läggas in och grejas för att få in den i trafik och sånt. Och så. Då blev det. Och en båt blev för omständigt. Och då blev det en traktor. Mm. Och då funderar jag ju också. För bison, det håller ju tydligen för de här 800-900 hästarna som är. Och så jag har ju inte några uppgifter på hur bra en boxar håller, men det är ju grovhugget. Jag har ju varit och rotat i de där växellådorna ändå. Och, ja, så jag får väl se. Det är ju bultbart om man skulle behöva en starkare, så då är det så. Och, tänkte jag samtidigt då, en boxar, det är ju mer växlar om man får för sig åka pulling, så kan hända man har. Då har man ju fler än 5 växlar att välja på då. Man har ju 10 nu i alla fall. Så. Får du fundera lite på pulling också? Ja, det vore ju roligt. När man har kommit så här långt så är det ju roligt att kroka på en släde någon gång. Men det var liksom inte det som var primärt? Det var det inte från början, utan man gjorde, ja, det var ju en rolig grej. Jag uppfyllde väl en liten dröm när man fick tag på motorn och sen har man väl utvecklat det utifrån det då. Boxen hade du då, eller? Nej, jag fick tag på en här hemma i byn då istället, så blev den. Ja, ja, man rotar runt efter lämpligt traktorobjekt helt enkelt. Jag var inne på några, jag hade nys på en bison bakända också då, men den var bara en tom växellåda med trumpeter, så det blev lite mer jobb då. Det här var ju en komplett traktor som vi slaktade ner då. Och då hade du fått igång på motorn då, och den gick ganska bra, eller? Ja, den startade och funkar. Jag har gjort, jag fick löda om ett luftrör och det då. Och sen hade jag ner oljetråget faktiskt och kolla, för jag hittade en liten bit i ena oljekanalen som såg ut som en kolvring, så jag blev så jävla nervös. Det var, vad fan är det där? Men han gick ju runt när vi köpte den, så jag tog ner tråget och kollade. Och då var det bakre vevaxeltätningen, var en labyrinttätning, så jag satt ett gäng kolvringar kan man säga på rad då, som var tätning, så det var den som var trasig bara, så det var ju natur då. Men då fick jag ju inspektera det och det var jättefint och såg bra ut allting, så jag tror inte han har gått alls så mycket, utan för även alla skruvar är det färg kvar på, så han, och alla vikbläck är kvar, så att jag tror inte de har pillat på han så förbannat mycket. Nej, och det, och, men klimmer och sånt har inga uppgifter på? Nej, det är ingen bara aning. Men ja, och då, så då gick motorn ganska bra. Och vad var nästa steg då? För då hade du traktor och motor. Då har jag, ja precis, då hade jag det och så hade jag en startande motor. Så då blev det, ja, och fundera hur jag ska docka ihop den. Och jag gjorde ganska enkelt för mig. Så det sitter en original boxarkoppling i. Och den är ju dels för svag, det slirar ju redan nu. Det hade jag väl inte förväntat mig av något annat heller då. Men till en början, så jag köpte en splineshylsa. Jag hade inga möjligheter att tillverka den själv då med splinesen då, utan då köpte jag den och svarvade in den i boxens svänghjul och bultade och stiftade fast den då. Och måttade in det från originalboxarmotorn, så utgick jag ju från noll och vart djupet på svänghjulet var då hela tiden. Så då blev det, så jag ritade ut en platta då och satt ut den på balkar. Och ja, nu blev det en upp- och ner och vänd boxarsprängkåpa då på det. För då fick jag lite mer plats uppåt då, tänkte jag. Och så startmotorn neråt om man vill få för sig och få dit den då. Jag trodde att jag köpte boxarsvänghjul jag fått tag på, men när jag skulle bulta på tryckplattan då var det ett BM35-svänghjul jag hade fått. Så jag fick borra om bultcirkeln på det då. Men det passade lite bättre, för det blev enkelt att få dit splineshylsan då. Så tur i oturen, de är ju lika i alla fall, så till vidare i storlek. Men det här att du inte har... Att du liksom körde på boxerkoppling,
Har det att göra med också att du blev lite ivrig och ville få igång det här ganska snabbt, eller hur? Ja, det var enkelt och någonting som man får prova med till att börja med. Så finns det ju utvecklingspotential sen. Jag hade en tanke på att prova med starkare tryckfjädrar i tryckplattan till att börja med för att se vad som, hur det är sig då. Mm. Det är väl, han ska ju hålla emot det effekten bakhjulen vill släppa från sig tills det släpper. Så ja, jag får se hur långt det räcker helt enkelt. Men du hade liksom, du skulle visa någonting här. Ja, jag tänkte till lite grann för jag vet ju att kopplingar det kommer väl förmodligen att gå åt. Så jag gjorde den så, ja det ska bli mer stag här från sen då. Men jag har satt en, man sätter en pallning här bara. Så kan jag också släppa lite bultar mellan vinkeljärnet och stora balken här då. Och sen två styckna i framvagnen är det. Då kan jag skjuta iväg motorn, så kan jag sätta en gängstång här mellan, ja, dela av han då. Så då kan jag skjuta fram motorn på själva ramen. Då skjuter jag fram kylar, oljetank och hela fan. Jaha. Så då kan jag stå på alla fyra fötter och ändå skjuter jag fram motorn så jag kan ta ur kopplingen. Ja, perfekt. Ja, så det är ju, ja, det är ju alltid att palla traktor och palla stora saker. Och det innebär ju sina risker. Och helst ska man göra det ute i fält så är det faktiskt lite smidigt om man kan bara lyfta ihop det så då. Men hur länge, jag menar, du kör så länge det håller, men hur länge har du hållit det? När var du klar med det här? Jag köpte motorn 2019. Hösten 19 då startade vi an. Och sen hösten 2020 då hade jag gjort ihop, så då lyfte vi ihop, ja då svetsade jag ihop kylarbiten om man ska säga hemma på gården här då. Och gjort, även ritade ut och mätt ut de här då. Så vi lyfte ihop hela den här biten då hösten 2020, tror jag, augusti, september någon gång där då. Så då provkörde jag utan vatten första gången jag startade och liksom vände den bara då. Så det har hållit två år då? Ja, det är ju inte så många turer jag åkt då. Jag har ju inte hakat på någonting än. Jag ska ju fortsätta och fått klar trepunktslyften bak som man, eller få olja till den så jag kan använda den som man kan leka lite med då. Och vad tänker du då? Ja, jag får prova att plöja lite eller någonting och vad som helst då.